Så, var det några överraskningar på Folkpartiet på ekonomisk politiska kommunalen? Nej, det var inga överraskningar. Folkpartiet har ju inte tagit ställning till någonting än, så det fanns inga överraskningar där. Det positiva är ju att de vill ha en skattereform och verkar vara seriösa med att ta till sig att det behövs sänkta skatter. Var det några besvikelser? Ja, besvikelsen kom väl från forskarna egentligen som inte diskuterade hur arbetslösheten ska sjunka, hur vi ska få ner skatterna för dem som är med lägst utbildning och med lägst inkomst. Det hade behövt med, det är ett sak. Fanns det någon ideologisk dimension av deras ekonomiska politik? Det som var ideologiskt möjligen var ju Calmfors som vill höja skattenivåerna, skatteuttaget totalt sett, att det anser att det är nödvändigt. Det är ju ett tydligt ideologiskt ståndpunkt. Dessutom så var forskaren också hade tydliga synpunkter på fördelningseffekter och begränsa möjligheten att göra mer radikala reformer. Såg du någon skillnad gentemot de andra allianspartierna? Försöker Folkpartiet profilera sig? Ja, de försöker de göra, och det handlar mycket kring värnskatten, den traditionella frågan. Det var mycket fokus på de höga marginalskatterna, och det är traditionellt sett. Det är där fortsätter. Det är klart. Var det någonting som du saknade? Nej, vi saknade bara. Det var ju framförallt kring det här med integration, hur man tänker för de med lägst inkomster. Vad gör vi för att få ner arbetslösheten för de utsatta grupperna? Tack.